sötast bland många. Den är kanske inte den bästa, men vi har åtminstone roligt när vi gör den. Så om du känner för att slösa en timme eller 3, då ska du häng med Jonas, Pelle och Sebbe på ett underbart intressant, kanske lite galet, men ändå rätt härligt äventyr. Välkommen till De artificiellt intelligenta. Nåja, välkomna till det artificiellt intelligenta podcasten. Är du nervös? Du verkar Jag är supernervös. Det är ditt tema och du är jättenervös. Ja. Papperna. Jag sålde det så mycket Jag förra vet. gången.